För yogaläraren och journalisten Karin Björkegren Jones så förändrades livet för 3 år sedan när hon fick diagnosen bröstcancer. Nu är hon här och pratar om hennes syn på att leva, hur det förändrades att leva efter bröstcancern. Inte minst framförallt också hur man äter. Mm. Välkommen hit. Tack. Du, det var ju 3 år sedan, ja. i juli, fick jag diagnosen. Hur förändrades ditt liv då? Så det förändrades ganska radikalt. Först trodde jag ju att jag var en hälsosam människa. Jag var ju vegetarian och jag yogade och gick i terapi och tog hand om liksom mitt inre bagage och så. Men det går ju alltid att maximera saker. Men jag var ju ute och jag fick ju inflammatorisk cancer. Vilket innebär? Ja, att den inte, det är inga knölar utan den bara är som ett, jag vet inte, men som en inflammation. Så då var jag ute och googlade jättemycket på vad som skapar liksom inflammation i kroppen. Och jag har ju bott mycket i Italien så att jag är ju, älskar ju pasta väldigt mycket. Så att det hade jag ätit och det är ju gluten. Så att jag slutade med allt som det då stod att är bra mot om man nu vill skippa och inte få inflammation. Och det är gluten, socker, mjölkprodukter. Så att, sådana saker som jag faktiskt nog hade levt ganska mycket på. Och sen började jag ju liksom äta mera grönt och juica jättemycket och sådär. Men det jag tänker på just när man har levt så nyttigt som du har gjort och liksom med att du är vegetarian och du har liksom tagit hand om ditt inre. Att det kan kännas liksom så här orättvist nästan. Det är orättvist för alla som drabbas såklart. Men just när man lever efter alla de parametrarna. Mm. Hur kände du själv när du fick det beskedet? Ja, alltså på ett sätt så blev ju det... Vi vet ju inte varför vi får cancer. Det är ju helt uppenbart så kan ju vem som helst få det. Men jag kände aldrig riktigt så att det är orättvist. För man vill ju inte att någon annan ska få det. Så att det är så här, det blir en sån konstig... och egentligen är det väl nästan så, när får man det? Kan man väl, ja, för var tredje människa får ju cancer. Så att, nej, jag kände nog inte så. Jag kände mer att jag fick liksom en sån där krigarinställning. Att jag ska fan fighta den här jäveln. Och det har du ju verkligen gjort. Ja, och också inspirerat oerhört många andra. Hur man kan leva under den här perioden när man då behandlas eller är sjuk. Mm. Du blev årets hälsoinspiratör förra året. Vad är det som, om du ska se till det viktigaste du tycker just under en sån period när man... Vad ska man tänka på i sitt levnadssätt då? Det som jag tänkte på egentligen, jag tycker att det är svårt liksom att vara så här för pekpinnar och göra så här och så. Jag vill inte vara någon sån expert, men jag tycker att man ska försöka lyssna på sig själv så mycket. Alltså, och på det sättet är ju yogan väldigt bra för att man börjar lyssna på sin kropp och man börjar lyssna på liksom, är jag trött eller är jag hungrig? Vad vill jag? Och, så där. Och lite så att man faktiskt alla är sin egen expert. Så jag är expert på mig och du är expert på dig. Och att hålla fast vid det, även när man liksom träffar doktorer och sådär. Så att man liksom känner efter, vad är det jag själv vill? Så att man inte gör saker för att man tror att man måste göra någonting. Förstår du? Utan att det är liksom utifrån en önskan. Så för mig var ju det, jag vill ju bara äta grönt. Jag vill ju, men såklart lever jag ju lite på ett annat sätt också. Dricker lite vin och gör sådana saker. Men det var viktigt för dig att fortsätta med yogan under hela behandlingen? Och absolut. Ja, att leva nästan lite grann som vanligt på det sättet? Eller? Ja, och också på något sätt ta plats. Så kände jag att det var viktigt för mig. Att inte liksom, skämmas för att jag hade blivit sjuk och för att jag var någon sorts hälsoprofil och som då hade fått cancer. Och, så att jag, för mig var det viktigt faktiskt att ta den platsen och göra allt det där som jag gjorde innan. Så gott det går. Liksom. Mm. Och sen har du ju gått in, då, som du berättade, då, där med Italien och maten och tittat mycket på den. Mm. Och valt bort saker som då orsakar inflammation och så. Men vad, det här med mindful eating, vad har det? Alltså det är ju någonting ännu mer. Mm. Kan du berätta lite om vad det är? Mindful eating är ju för att om vi tuggar inte maten tillräckligt länge. Man ska liksom typ tugga 23 tuggor på varje tugga. Och det är också för att liksom få ut mer näring. Men för mig var det ett bra sätt att liksom ta reda på vad det betyder och vara här och nu och vara i den där maten. Att liksom duka upp och göra det fint och så. Jag var ju 3 veckor på en sån här rehabilitering. Vid 2 tillfällen faktiskt på Vidarkliniken.
Och där kunde man välja att vara vid tysta bordet. Och då valde jag under de här 3 veckorna att bara vara vid det tysta bordet och inte socialisera med någon. Och bara se vad som händer när man är liksom, inte är så här gullig och trevlig och sitter och småprattar med folk. Liksom, utan, och, det hände, och det var otroligt bra, för att man mådde mycket bättre. När man, jag kände mig mycket starkare. Dessutom fick man vila efter maten. Och man skulle ligga i minst 20 minuter och ha värme, filt och krus på. Just för att hjälpa kroppen att smälta maten. Så det har att göra då att man tuggar, att man ska man alltid vara tyst då när man... Helst ska man ju vara det och inte hålla på och fibbla med liksom telefon eller titta på tv eller läsa eller lyssna på musik, utan försöka vara i liksom i stunden, och det är ju, och bara någon gång ibland, absolut, jag gör ju inte det jämt, det är ju min stora, för jag är liksom precis som Farao en person som är väldigt, händer mycket i mitt huvud och så, och det är väl därför jag känner att det var viktigt för mig att liksom också gå in och vara här och nu och i mitt liksom. För det låter ju otroligt härligt, men om jag tänker på alla de sakerna som man då ska göra och duka upp filter och allt det där, och jag tycker också det är väldigt härligt, men att man kan skapa en stress i att jag måste hinna med allt det där och vila efter maten och så lägga in det, att man kan skapa en stress i det, tror du det? Såklart, det är klart att man kan göra det. Men kan man inte vänja sig vid det, att man gör det till en rutin på ett annat sätt, att vi tror att det är stress också från början? Men jag tror att många liksom hafsar i sig maten framför datorn, framför te, alltså gör det lite stående så här. Det är viktigt hur man sitter, det är viktigt liksom. Det är så mycket med det. Och jag tror att man vinner väldigt på att ge sig själv den stunden. Mm. Du tog dig an Farao för att lära honom lite mer om för att lära honom om mindful eating och så här. Ja, Farao, nu ska jag lära dig lite om mindful eating. Mm. Och då är det lite fint om man kanske dukar lite fint och gör. För man äter ju faktiskt lite med ögonen. Mm. Och att man gör det i lugn och ro. Ja, men det låter perfekt. Då kan du börja med att ta bort den där faktiskt. Jaha. Ja, jag tar hand om den. Men jag tänker ändå att man kan ha, fast det är lugn och ro att man så här, att middagar eller man sitter och samtalar. Mm, och man fast så man ska låta maten tysta mun. Så det är bra att vara. Fast känns inte det som är ganska förlegad. Det är viktigt också att tänka på att man tuggar så mycket man kan. Jag tuggar i med den här soppan då, så får se hur länge jag kan tugga på den här soppan. Ja, det är bra. Ja, när man har ätit klart så kan det vara bra att vila lite på maten faktiskt. Mm. Gud vad härligt, jag älskar att vila på dagarna. Vad bra. Kom så går vi så besked. Ja! Ligger du bra nu, Farao? Nu ligger jag jättebra. Jag kan tänka att du var nöjd, Farao. Det var fantastiskt. Det var jättemysigt verkligen. Men jag vet att du hade någon annan sak som du undrade över. Var det så? Ja, men det jag tänker så här, Karin, är att när jag lyssnade på det, jag var väldigt inspirerad av den här stunden vi hade. Det var verkligen spännande. Men kan man äta allting mindfulness? Säg till exempel så här 04:30 på McDonald's. Kan man äta en Big Mac & Company mindfulness? Ja, det kan du väl. Och hur skapar man det då på en restaurang? Ja, det är ju upp till dig. Du kanske får sätta dig på ett ensamt bord någonstans. Jag vet inte hur det är 04:30 på McDonald's. Men det är klart, man kan äta all mat mindful, såklart. Men jag är inte kanske, förvånad över att kanske inte dricka alkohol, vore lite trist. Ja. För det är ju liksom något så här lite festligt som man ska. Men vi ska prata lite mer om det sen och äta god middag. Så jag hoppas verkligen att du stannar kvar. Tack så jättemycket för att du kom hit och berättade. Vi ska ta en paus och vi strax.